En halv miljon kronor. Jag går runt på stan och kollar vad just du skulle göra om du fick en halv miljon extra. En halv miljon kronor. Om du lägger upp det 20 lappar så blir det lika långt som Golden Gate-bron i USA. Men nu är det klart, det finns bättre saker att göra för en halv miljon. Vad skulle du göra med en halv miljon? Betala mitt lån. Huslånet. Ja. Ja, det skulle jag göra. Vad skulle du göra med en halv miljon? Jag skulle köpa en Tesla, en bil. En elektrisk bil. En halv miljon. Om du staplar dig en kronor på höjden, då blir det lika högt som världens högsta byggnad, Burj Khalifa i Dubai. Okay. Vad skulle du göra för en halv miljon? Man måste ju vara en bra människa. Så hälften av den halva miljonen skulle jag ge till kvinnors rättigheter världen över. Andra hälften skulle jag ta och så skulle jag göra en jättelång magnifik tågluff genom hela Europa, tänker jag. Den kan vara länge.